På onsdag är en stor dag för här TV4 och Simor. Då är det inspelningar som sparkar igång, Jenny. Ja, Gråzonen, drama-thriller om vår tid som handlar om ett hotande terrorattentat i Skandinavien. Och säkerhetspolisens kamp mot klockan och den starka känslomässiga framförallt resa som alla de här inblandade genomgår. Det kommer bli en riktigt spännande serie, tror jag. Och egentligen så borde man läst halva på annonsen på danska, för det här är ett svensk-danskt samarbete. Ja, precis. Tova Magnusson, varmt välkommen hit som är skådespelare. Tackar. Och Johanna Bergenstråle som är tillförordnad dramachef på TV4 och C More. Ni har inte börjat spela in, det är därför vi inte har några bilder att visa, eller hur, Johanna? Nej. Jag har bara de här gamla. Ja, nej, tycker att det duger så bra, så bra. Så. Vad är det som, vad som komma skall? Ja, en fantastiskt spännande dramathriller helt enkelt som kommer gå upp på C More våren 2018. Om ett år drygt. Mm. Om ett år drygt. Spännande. Det tar ju tid att filma och göra allting så bra som vi vill att det ska vara. Det svensk-danska då, vad kan du berätta om det? Det är ett samarbete som har som vi är otroligt stolta och glada över. Det är vårt första stora dansk-svenska samarbete som vi har på TV4 och C More. Så vi är väldigt förväntansfulla. De är ju bra på drama där. Ja, de är ju det. Ja. Mm. Tankarna hoppar ju ganska snabbt till, till de kära kollegorna på Sveriges Television som har gjort en serie som... Ja, men det blir så. Det är en och annan som man kanske har sett på bron. Eller hur? Ja. Mm. Jag tänker, Tova, ja, precis. Berätta om din rollkaraktär, för det här är spännande. Ja, det där är ju en liten het potatis i nuläget då. För jag börjar ju på torsdag och har liksom inte börjat än. Så att jag känner att jag håller på att närma mig liksom. Så jag kan inte... Jag kan ju säga så mycket som att hon heter Eva Forsberg. Hon är Säpo-polis. Jobbar med kontraterrorism. Och hon är väldigt dedikerad i sitt arbete, vilket förstås har ett pris rent privat. Och ja, hur hon liksom lever sitt liv. Så att det där är, det var ett manus som kändes som det fanns oerhört mycket att jobba med som skådespelare. Och det var väldigt spännande och liksom att ta sig an. Men eftersom vi inte har gjort någonting än så vill man inte heller göra för liksom långa utläggningar i vem den här människan är. För det kan bli typ vem som helst? Nej, det kan det verkligen inte bli. Men det har att göra med en slags, alltså, karaktärens integritet också. Att man inte sitter här och orerar liksom och bestämmer saker. För mig handlar det, vad jag håller på med nu, är att jag vill ju hitta en slags känslomässig logik till den här personen. Så att hon blir liksom någonting som man tror på. Och då kan man inte liksom bara trycka på någonting. För att det ska vara levande när den väl ska spela. Ja, men precis. Men jag kan förstå det. Liksom, ja. Utan vad det handlar om nu tycker jag, eller som jag jobbar, så är det ju att man hittar de här, alltså, bevekelsegrunderna, valen hon har gjort. Vad har det kostat? Liksom, vad har det haft för pris? Hur har det påverkat henne? Vad har hon för förträngningsmekanismer? Hur lever hon i sin vardag? Alltså, allt sånt där samlar man på sig. Så man får liksom en verktygslåda, kan man säga, en känslomässig verktygslåda. Sen så går man in och möter ju då karaktärer när man ska träffa regissören och allting. Och då, man kanske inte får användning för allt, men man vet inte riktigt vad man får användning för. Så att jag känner så här, det är lite så här, man får vara lite... Och du vet vad du gör, Tova, du har en lång karriär. Jag minns Svart Lucia 92, 93, ja. Det har hänt en hel del sedan dess förstås. Ja. Så det är en väldigt, väldigt spännande fas nu. Men Säpo-kunskapen då, hur tar du reda på den? Dels har jag googlat ganska mycket. Med alla dessa liksom kortuttryck som finns. Liksom must, man bara must. Jag hörde vad militärens underrättelse. PET, som ju då är danska motsvarigheten till Säpo. Vi har fått träffat... det är ju svårt att få liksom komma in på Säpo och bjudas. Man bjuds inte direkt på massa material kanske. Nej. Men vi har träffat en man, en dansk som var chef för danska PET då, som är motsvarigheten till Säpo i Danmark. Han är pensionerad nu men har en lång bakgrund och jobbat inom deras säkerhetstjänst. Och han var en man full av... anekdoter kan man väl säga. Ja, det förstår jag. Källa där. Men sen, så är det, sen har jag haft nytta av min syster också som är polis. Mm. Och har
erfarenhet. Ja, hon har erfarenhet och hon har faktiskt sökt till Säpo också. Jag vet att vi nämnde att vi inte skulle prata om det, men sen visar sig att jag har gjort det ändå. Så det är redan ute på TV. Men jag vet inte, men jag ska inte fördjupa mig i det. Men jag har kunnat prata mycket med henne och få liksom en inblick i det här. Liksom. Men Johanna, vi är svensk-dansk produktion. Mm. Hur ser det samarbetet ut? Kommer ni spela in 50-50? Eller vad, ja, alltså, för den svenska och danska publiken så kommer det vara upplevas som en helt genom 50-50. Nu är det ju inte millimeter noggrant så. Men casten, skådespelarna är 50-50, inspelningsplatserna, miljöerna. Ja. Vi är främst i Köpenhamn och Stockholm och i södra delarna av Sverige också lite så. Mm. Så att, ja, det är en svensk-dansk serie. Manuset är ju skrämmande aktuellt, ja. Johanna, och det är ju ingenting som ni har kommit på nu förstås. Det här var planerat under lång tid, men det är inte länge sedan terrorattentatet på Drottninggatan inträffade. Hur är det att jobba med en produktion som ligger så nära vår samtid? Ja, man ska säga att det här projektet har utvecklats under 4 års tid. Så att, det var ju långt innan just den incidenten inträffade. I vår del av världen har vi varit förskonade från den här typen av attentat under de senaste eller under en tid. Men man kan väl säga så här, det är ett supersvårt ämne. Vi vill dock inte väja för svåra ämnen. Det sätter dock väldigt höga krav på upphovsmännen bakom. Och i det här fallet så känner vi att vi har det förtroendet för dem. Det handlar ju om att man behöver vara klok, initierad och arbeta med de här frågorna på ett bra sätt. Och jag tycker det var det som manuset hade, tycker jag. För det är så komplext och svårt ämne. Men, och det är lätt kanske att göra det liksom så jävla svartvitt med vilka som är onda och vilka som är goda och vilka som har rätt värderingar. Men går man in och liksom ser på sån här historia och också får med sig människorna bakom det som händer, så förstår man att bevekelsegrunderna kanske inte alltid ser ut som man tror. Och att det inte är så svartvitt. Och därav också gråzon. Att det är en gråzon kring det här. Och vi liksom, i den här skräcken vi på något sätt lever i, så är det så lätt att hakas fast vid så här, vilka som är onda och vilka som är goda. Och det är inte så lätt liksom. Mm. Åh, vilka härliga förväntningar, höga förväntningar jag har nu. Vad spännande. Premiär om ett år alltså, Gråzon i TV4 och C-more. Vi kommer att följa er noggrant så att ni får eventuellt komma tillbaka och lägga rapport. Ja. Gör det. Tack så mycket för idag. Tack.